Var tredje kvinna i EU har utsatts för fysiskt eller sexuellt våld. Och varje vecka dör i snitt 50 kvinnor till följd av det könsbaserade våldet. Det könsbaserade våldet begränsar våra livsutrymmen, förminskar våra liv och tar liv. Våldet och hot om våld begränsar livet i hemmen, i det offentliga, i skolor, på gator, på torg, i sociala medier. Och det är ett strukturellt problem vi har. Och det är ett av de allvarligaste brotten mot mänskliga rättigheter som vi har framför oss. Det här huset, EU-parlamentet, har varit pådrivande i varje steg som EU har tagit för att bekämpa det könsbaserade våldet. Så också nu. Den här gången har jag tillsammans med min medrapportör Diana Riba, som kommer upp och pratar här efter mig, haft möjlighet att hålla i pennan och förhandla fram ytterligare ett starkt ställningstagande och konkreta krav på hur vi ska bekämpa det könsbaserade våldet. Vi kräver EU-lagstiftning. Det är inte första gången det här parlamentet gör det, men vi upprepar det. Något annat är inte hållbart. Men vi säger också att en kriminallagstiftning och rättsväsendet bara är en del av ekvationen. Vi slår fast att kampen mot det könsbaserade våldet inte kan ses separat från kampen för jämställdhet, arbetet för kvinnors rättigheter i alla delar av samhället. Det könsbaserade våldet är intimt förknippat med patriarkala strukturer, med ojämlikheten mellan kvinnor och män, med bristen på ekonomiskt oberoende för kvinnor och med bristen på rättvisa. I vår rapport slår vi fast att för att bekämpa det könsbaserade våldet måste vi ha rätt att bestämma över våra kroppar och vår sexualitet. Vi måste ha tillgång till fri abort och preventivmedel. I vår rapport slår vi också fast att vi måste se till att alla åtgärder gör att vi syftar till att stärka kvinnors rättigheter och kontrollen över våra liv. Vi måste få rätt stöd, service. Vi slår fast att kvinnojourerna, som är en pelare i arbetet mot våldet mot kvinnor och flickor, att de ska ha permanent stöd. Vi slår fast att rättsväsendet måste bli så mycket bättre. Att rättsväsendet ser till att leverera fällande domar så att vi sakta men säkert, men överallt och i alla delar, faktiskt lägger skulden där den hör hemma, hos förövarna. Och att vi därför måste ha en lagstiftning som tar sin utgångspunkt i samtycke. I vår rapport slår vi också fast att det könsbaserade våldet drabbar hbtqi-personer och att detta måste inkluderas när vi bekämpar det könsbaserade våldet. Vi säger tydligt att hot och hat och våld mot hbtqi-personer också härstammar från patriarkala och sexistiska föreställningar. Förtryckande föreställningar om hur vi måste vara som människor och där de som bryter mot heteronormativa krav hotas och utsätts för våld. Vi säger att det här våldet både kan och måste vi bekämpa inom ramen för det könsbaserade våldet. En skulle ju tro att alla är med på tåget, att det inte är någon som är emot detta, att alla vill ta tag och bekämpa det här våldet. Men det finns de som inte är med på tåget, som fortfarande vill kontrollera kvinnors liv och kroppar, som tycker det är okej att på detta sättet begränsa våra liv. Ibland anger de andra skäl, men i grund och botten är det att de inte anser det här tillräckligt viktigt. Men de kommer inte slå oss. Varje framsteg, varenda en har varit en kamp. Feminister, aktivister, organisationer, överlevare själva är de som varit pådrivande. Tillsammans med parlamentariker, allierade i parlamentet för att skärpa lagar. Så också idag. Jag vill tacka alla outtröttliga feminister som jobbat med oss, som stöttat oss och ser till att det blir action också i de parlamentariska rummen. Nu antar vi den här rapporten, skickar en signal till kommissionen och tillsammans ser vi till att EU gör mer och bättre, att medlemsstaterna gör mer och bättre. För vi säger stopp till det könsbaserade våldet.